Ja, välkomna hit till Jämlikhetsfondens stora årliga prisutdelning. Vi delar igår ut jämlikhetspriserna för 8:e året. Och eftersom alla inte har varit med på alla tidigare prisutdelningar tänkte jag att jag ska säga några korta ord om vad Jämlikhetsfonden är. Det startade egentligen 2014. Jag hade gått i pension och upptäckte till min förskräckelse att jag faktiskt hade mer pengar än jag behövde. Och då tänkte jag att man borde göra något vettigt med de där pengarna. Varför inte ett pris till de som jobbar för jämlikhet? Jag pratade med några kompisar. Nej, de sa att det är dödfött. Vem ska få det där priset? Jag träffade Daniel Suhonen. Han var också svårövertygad. Men så småningom så gick det in i Daniel att det var nog en ganska bra idé. Och så startade vi den här stiftelsen, Jämlikhetsfonden. Och då skrev vi in ett ändamål som är väldigt strängt. För det här priset får man inte bara för att man har goda ambitioner och en god vilja. Man ska ha gjort någonting för att få priset. Och för att få det här jämlikhetspriset på 100 000 kronor så ska man ha medverkat till att minska klyftorna på den egna arbetsplatsen, i den egna organisationen eller i samhället där man lever. Man ska ha minskat klyftor, ökat jämlikhet, ökat demokrati gärna också. Och för hederspriset, ja, då ska man vara en person som på ett bra sätt har spridit tankar om jämlikhet. Och vi vet ju vilka årets pristagare är. Det är Cheders Industri AB i Malmköping som är ett personalägt företag. Och där har vi med oss vd Marie Svensson som sitter här på första bänk. Och så är det Göran Greider som får hederspriset som vi snart ska dela ut. Men för att ni ska förstå vilket fantastiskt fint pris det här är ska jag nämna några av dem som har fått priset. Det är flera såna här personalägda företag. Första året 2015 var det Juders nickelsilverfabrik. Vilket underbart namn, va? Nickelsilverfabrik nere i Hovmantorp i mörkaste Småland. Och det var en liten metallindustri. Och när de tog över från ett familjeföretag, då var det inte alls så att de som jobbade där jublade. Vad bra, nu får vi ta över företaget. Utan de undrar, vadå, vad är det här för någonting? Nu är det någon som försöker lura oss. De tittar sig runt omkring. För det fanns ju inga andra sådana företag. Nej, det här var något fullkomligt nytt. Så det tog ett år innan några entusiaster i det här företaget lyckas övertyga sina kamrater att de borde ta över. Och på bygden, nere i Hovmantorps småföretagarbygd, där skrattade de andra företagen. Oj, oj, oj. De anställda tar över. Det här kommer snart gå i putten. Men nu, idag, så har alla de där andra gått i putten. Men Juders finns kvar och fungerar fortfarande bra. Och vi har delat ut priset till några andra såna här personalägda företag. Bjerking, bland annat, som är ett teknikkonsultföretag, fick för några år sedan. Och Anders Werrefors som är vd kommer att delta i diskussionen idag om företag som är personalägda. Vi har delat ut priset till en fotbollsförening, till en fackklubb. Och det som är gemensamt för alla de här är att de på olika sätt i olika situationer har verkat för att vårt samhälle ska bli bättre och jämlikare. Och det kan även en fotbollsförening göra uppe i Nordvärmlands glesbygder vid Klarälvsstranden. De ligger i division 2, de är jätteduktiga. Det är de som håller igång bygden. Det är de som driver butiken som är på att läggas ner. De startar restauranger, de driver fritidsverksamheter. De håller igång entreprenadverksamheter. Så visst, det finns många olika sätt man kan verka för jämlikhet på. Och i år har vi alltså nya pristagare och snart ska vi dela ut årets priser. Och det första priset som vi ska dela ut, det är hederspriset. Och det ska delas ut av Åsa Linderborg. Och då lämnar jag ordet till dig, Åsa. Varsågod. Göran, kom hit.
Jag har delat ut pris till dig förut, Göran. Det är lika roligt varje gång. Och det har jag faktiskt gjort. Jag har fått Aftonbladets Axel Liftner-pris. Det här är ännu roligare, för här visar det att du är en del av en rörelse. Få människor har sån stor betydelse för sin samtid som Göran Greider. Jag brukar kalla dig för en folktribun. Du har ett helt eget sound. När du pratar så lyssnar man. Försök gå 30 meter med Göran Greider på en gata här, vilken som helst. Det tar 30 minuter för folk stannar och ska prata med Göran Greider. En av mina favoritdikter av Göran, det är en liten ögonblicksbild. Han passerar Björns trädgård. Det sitter en kvinna med substanser i kroppen och sitter och kissar. Och så ser hon Göran och så säger hon, hej Göran Greider, säger hon och släpper ut urinet. Du säger så här, i hela mitt liv har jag skrivit i motvind. Jag drömde aldrig om ett annat liv. Jag drömde om en annan tid. Vi har aldrig haft så trista tider som nu. Men det är lättare att drömma om bättre tider med dig, Göran. Så nu ska du få Jämlikhetsfondens pris. Motiveringen kommer här till det här fina priset på 10 000 kronor. Prismotiveringen lyder: ingen kommer undan Göran Greider. Glad och förbannad tränger hans poetiska röst genom bruset. En ständigt levande stämma för ett rättvist och jämlikt samhälle. En outtröttlig handelsresande i drömmen om en solidarisk värld. Och blommor. Så, ordet är ditt. Ja, jag ska inte blanda ihop diplomen. Först ska jag säga att jag har den här mössan på mig. Det beror på att jag har lite plåsterlappar över hela huvudet. Det blödde ganska mycket nyss här. Men det är inte för att jag har varit i någon slagsmål vid Jämlikhetsfronten, utan det är inga farliga grejer. Så att ni får stå ut med att jag har mössa här. Jag känner mig som en tonåring plötsligt faktiskt. Det känns väldigt bra. Sen är det roligt det här med att hederspriset, för att få det behöver man egentligen inte göra någonting. Jag tyckte det stod väldigt klart här. Och det kändes ju ganska intressant. Ja, åtminstone jag kan skryta med att jag har upprättat ett jämlikt förhållande med min katt i alla fall. Och det visar sig i det faktum att hon överhuvudtaget inte bryr sig när jag är i närheten. Det tycker jag är ganska bra tecken. Men jag tänkte jag skulle hålla ett litet anförande som jag har knåpat ihop här på eftermiddagen. Med några synpunkter på det här begreppet jämlikhet. Eller hur det används kanske i diskussionen ibland. Och först ska jag ju tacka för priset. För mig så finns det ju inget finare pris man kan få än något som heter jämlikhetspriset. Jämlikhet är ju faktiskt det jag har försökt skriva om under hela mitt skrivande liv faktiskt. På olika sätt, i böcker och artiklar. Och jag tror inte att jag heller nu här inför er då behöver dra alla fakta om den ojämlikhet som galopperar i samhället. Ni känner till alla fakta där. Ni vet att Sverige har blivit, sedan många år tillbaka, har blivit mer och mer av ett paradis för de allra rikaste och ett allt sämre land för sjuka och arbetslösa. Men det behöver jag inte dra det där. Jag tänkte istället ta upp en annan aspekt på den här enorma frågan om jämlikhet och ojämlikhet. Och då är det ju så faktiskt att visionen om jämlikhet tar ju nästan alltid vägen över de allt starkare mardrömmarna om ojämlikhet. Det är faktiskt så vi uttrycker oss. Man skriver och talar om jämlikhet genom att skriva och tala om ojämlikhet. Alltså som en slags via negativa som vi har i teologin. Vi kan inte beskriva Gud, vi kan bara beskriva vad han inte är och så vidare. Och då blir det ofta så att vi rabblar upp alla fakta vi har om ojämlikheten som alltid ökar. Ja, och vi rabblar upp de fakta som handlar om följderna av ojämlikhet. Och så med andra ord ska man säga att
Det är lätt hänt att kampen för jämlikhet, som ju borde vara ett evangelium, om man nu ska fortsätta med det här religiösa språkbruket, istället ofta kan framstå som ett enormt och långrandigt klagomål över sakernas tillstånd och ingenting annat. Alltså på ett underligt sätt då, ofta har jag märkt när jag själv skriver om klasskillnader och olika ojämlikheter, så blir ju ojämlikheten på något sätt nästan viktigare än jämlikheten. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar här, men det är den känsla jag ibland får. Och det här dilemmat får ju till och med politiska konsekvenser. Om det exempelvis talas om arbetarklass idag, vilket du ser sker ganska sällan, då talas det nästan alltid om allt helvete och all ojämlikhet som drabbar den klassen. Alltså ett statistiskt eländeskap, eller eländeslandskap öppnar sig. Det talas ju däremot inte om arbetarklassen eller löntagarklassen. Jag brukar kalla det för en brett definierade arbetarklassen. Ett begrepp som jag tycker överskrider alla tänkbara etniska ramar för övrigt. Det talas inte om det som den självklara bäraren av de här jämlika idealen. Eller som den klass som utförde arbete varför utan samhället skulle kollapsa helt enkelt. Alltså marknadsförare och verkställande direktörer, med vissa undantag som sitter på första raden här, de skulle vi kunna klara oss utan ganska bra. Men sophämtare och undersköterskor, nej, vi klarar oss inte utan dem helt enkelt. Det är ett grundläggande faktum, vill jag påstå. Men här uppstår ju verkligen en ny märklig klyfta. Alltså vi som skriver, och nu talar jag i huvudsak om mig själv egentligen, men ni kan räkna in er själva om ni vill. Vi som skriver och debatterar och tror oss vara intellektuella, vi stegar så att säga fram till en städare, en undersköterska, en typ entreprenörsanställd byggjobbare eller en arbetslös och säger dem rakt i ansiktet så här: du har det dåligt. Ditt liv är inte mycket värt på marknaden. Du har nästan ingen makt över ditt liv. Ungefär det vi säger när vi kommer i våra långa kataloger. Och att då ta emot det sånt där budskap, det är faktiskt inte lätt, tror jag. Om någon bara sa detta till mig om jämlikhet och ojämlikhet, och om jag då vore en lågavlönad arbetare, då tror jag risken är stor att jag skulle slå den personen på käften helt enkelt. Därför att ta emot ett sånt budskap är ganska problematiskt. Ingen vill ömkas av någon ovanför en själv. Jag tror det är en sån grundläggande sanning som man måste tänka på. Och då blir ju eländet följande. Nästan bortsopad är ju bilden av de underprivilegierade som en kollektiv kraft som med gemensamma ansträngningar skulle kunna rubba ett ojämlikt samhälle och få de här tunga gångjärnen att glida upp. Alltså borta är nästan allt tal om löntagarna som en majoritet i samhället som bär upp samhället och har all rätt i världen att vara omåttligt stolta över det också. Och i framförallt det här, vad ska vi kalla det för, det borgerliga tänkandet, blir ju det enda tillfället när man talar om klass. Det är när klassresor nämns. Som om det finns den här, man utgår från en dröm om att alla skulle kunna lämna de dåligt betalda jobben och göra karriär, så att alla frågor om ojämlikhet och klassorättvisor helt enkelt kan glömmas bort. Jag tycker nog att särskilt Liberalernas partiledare Johan Persson är svensk mästare i den här konsten. Att helt enkelt tala så varmt om medelklassen och samtidigt glömma alla andra som inte tillhör den klassen. Och jag har känt det där ibland. Alltså den här framsvepande kritiken av de allt större klyftorna riskerar paradoxalt nog att ytterligare gjuta fast detta samhälle i social orörlighet eller orörlighet. Och därför att de som är längst ner, eller i vart fall på den undre halvan av klassamhället, blir ju till slut, eller man riskerar att se dem på sin höjd som några man ska tycka synd om. Man naglas fast vid utsattheten. Istället menar jag då förstås att alla de här människorna istället borde ses som potentiella bärare av ett kommande och långt mer jämlikt samhälle. Alltså som bärare av stolthet över att vara den man är och insikten om att den man är och det man gör plötsligt faktiskt kan blixtbelysa det ojämlika samhälle vi har och uppenbara olika maktsammanhang. Det är ju det som
de underprivilegierade har möjlighet att göra faktiskt. Jag sa potentiella bärare av jämlikhetsidén, därför att just nu i verkligheten är det ju som bekant lite för många lågavlönade LO-medlemmar som i missriktad vrede över sakernas tillstånd har gått åt ett helt annat håll. Det är helt klart att det är på det sättet. Men det där kan ju faktiskt snabbt ändras. Särskilt om det blir så, vilket jag tror då närmaste året redan, eller halvåret, att de ekonomiska tiderna hårdnar ganska ordentligt. Då kommer fördelningspolitikerna, eller fördelningspolitiken upp på agendan igen på ett eller annat sätt. Och alla vet ju detta, att det skulle räcka med att alla barnskötare, bara för att ta en grupp i det här landet, gick i strejk i en enda vecka för att hela samhället skulle stanna av. Alltså det finns makt, potentiell makt hos de som idag har mycket liten makt. Och jag tror att den sociala verkligheten oftare borde beskrivas just så, inte minst av oss som ofta talar om ojämlikheten och är förbannade på det. Vi borde beskriva det som att det finns en potentiell samhällsförändrande makt hos alla de underprivilegierade. Och att det bara är den som i det långa loppet kan utmana den rådande ojämlikheten. Alltså på sätt och vis råkar ju hela samhällsordningen, det bestående, i rullning bara man tänker den tanken. Och när jag säger det här så tycker jag att jag står på fast grund. Jag tycker jag har typ några 100 000 år av mänsklig förhistoria att luta mig mot. Jag skrev en bok om evolutionsbiologi för nästan 10 år sedan som heter Den solidariska genen. Tyvärr så är det så att vänstern, tror jag i alla fall, har lite svårt för alla slags biologiska resonemang. Många radikaler tror att sådana resonemang alltid slutar med rasbiologi ungefär. Och jag tror att det är ett felaktigt sätt att se på det. I själva verket så finns det ett fantastiskt budskap från vår tids biologer och antropologer. Många av dem säger ungefär så här: vår art älskar jämlikhet. De egalitära samlevnadsformerna är de som varat längst i människans historia och som definierar vår art i grunden. Jämlikheten liknar ju därför nästan ett slags nedärvd instinkt. Den del av hjärnan som reagerar på våld och misshandel, det är samma del av hjärnan som reagerar på social exkludering. Paradismyterna, de här religiösa myterna, de föddes i samma ögonblick som vi lämnade det mer jämlika livet på jägare- och samlarstadiet. Men vår art, Homo sapiens, bär evolutionärt på ett arv av jämlikhet. Och jag tycker att vänstern faktiskt skulle kunna tala mer om detta. Istället för att bara dra statistiska situationer som finns överallt. Jag menar att vi helt enkelt längtar efter social jämlikhet. Vi längtar efter att stå där jämbördiga framför varandra och slippa den förbannade statusmätande blick som människor i våra samhällen oavbrutet riktar mot varandra. Vi längtar efter det och vi gör det i djupet av oss själva. Inte bara i själen eller i vårt eventuella politiska medvetande, utan till och med i våra egna kroppars nervbanor och hjärnceller. Alltså även den mest överbetalda vd, och nu gör jag återigen ett undantag för de som sitter på första raden, men även den mest överbetalda vd längtar efter att kunna tala helt otvunget med den som har 100 gånger lägre lön. Men ett ojämlikt samhälle står i vägen för det där. Så att de naturliga mänskliga relationerna förhindras hela tiden. Och så där går mina funderingar idag då. Jag menar helt enkelt bara att det räcker inte att bara prata om ojämlikheten. Vi måste också tala om jämlikheten som en helt egen kraft i sig. Och vi måste tala om vilka som kan bära drömmen om jämlikhet och dessutom göra det med stolthet. Tack! Ja, tack jättemycket Göran Greider. Vi vet att vi kan lita på dig. Du fortsätter. Det finns fortfarande mycket att säga om jämlikheten. Och jag har ju funderat mycket på det där med jämlikhet som ni förstår. Och det är inte någon
Ja, inte någon enkel fråga kan man ju säga, för den går att komplicera. Men samtidigt är den ju i grunden ganska enkel, för att redan de små barnen tänker ju i de här kategorierna att det ska vara jämlikt. Så fort man ska dela på någonting så är det klart att man ska dela lika. Och den grundtanken borde ju fortsätta att gälla även i samhället när vi blir vuxna. Det bör ju vara någon slags grund. Där finns jämlikheten som ett centralt begrepp. Sen tillkommer ju andra saker som det här med behov. Och det gör ju att vi inte alltid kan se på den matematiska likheten eller jämlikheten. Utan behoven är ju centrala att ta in också. Men samtidigt är det någonting som skär sig i vårt samhälle. För att det finns ju de som säger att jämlikhet är egentligen något omöjligt, va? Det är en dröm, det kan ni ha, men det är omöjligt. För vi människor, vi fungerar ju på ett helt annat sätt. Vi vill ju ha ojämlikhet. Och ett sånt här tänkesätt som sitter vrålstarkt i vårt samhälle, det är ju den här tanken att det finns ett incitament som håller igång samhället. Och ni vet ju vilket incitamentet är som gör att vi lever i ett gott och rikt samhälle och som gör att vi har en utveckling och går framåt. Och det är ju vinsten. Den privata vinsten. Alltså vi skolas ju in i detta att utan denna privata vinst har vi ingen utveckling. Samhället skulle kollapsa på nolltid om vi avskaffade denna vinst som gör människor kreativa och duktiga och framåtriktade och så vidare. Men, och det är ju det intressanta, att det här stämmer ju inte. Det här är ju en myt. För att idag har vi ju med oss ett företag som inte styrs på något sätt utav denna privata vinst hos några aktieägare och som fungerar väl och som har fungerat väl väldigt länge. Och vi har en företagare till här som är vd för ett företag som inte delar ut den där traditionella privata vinsten, utan där alla anställda är ägare och tillsammans styr företaget. Och det fungerar alldeles utmärkt, och det strider ju totalt emot det som våra professorer, ekonomer har sagt under väldigt lång tid och fortsätter att säga. Alltså de här företagen gör något som egentligen är helt omöjligt enligt den ekonomiska vetenskapen. Och det gör ju att vi bör bli lite kritiska när vi läser tidningar och inte minst när vi läser om ekonomi. Och idag så ska ett företag då som har upphävt den här ekonomiska logiken som lärs ut vid våra universitet få priset. Och det är företaget Cheders Industri AB i Malmköping. Och då ber jag vd Marie Svensson att komma upp här på podiet. Ja, Marie, vi har ju träffats en gång tidigare. Det har vi gjort. För att jag åkte ju till Malmköping. Jag undersöker väldigt noggrant. Vi delar inte ut det här priset på en höft, va? Utan vi har haft en ordentlig rundvandring i ditt företag. Och jag har kollat med de anställda. Och de såg inte allt för rädda ut när du var i närheten. Men jag tror faktiskt att de höll sig till sanningen. Och de uttryckte faktiskt att de trivdes väldigt bra i företaget. Och det verkade också som ni hade en bra relation, tycker jag. Så att, och det tror jag gäller. Ja, det gäller. Det är det som ny forskning visar, att personalägda företag står för en större trivsel bland medarbetarna som stannar längre än i andra företag. Så det här är inte myter. Det går att driva företag och det går att driva det bra. Och Cheders, menar jag, är ett exempel på detta. Och det var precis vad dina medarbetare uttryckte. Och ni får årets pris med följande motivering. Cheders Industri AB visar på de stora fördelarna med att de anställda jämlikt och demokratiskt äger och styr sitt företag. Personalen är motiverad och engagerad, vilket ökar effektiviteten och kvaliteten i arbetet. Så, varsågod, herr Marie. Tusen tack. Sen ska du få blommor här också. Tack
Tack så jättemycket. Och jag ska bara säga en sak till. Sen ska du få företag få lite pengar också. Jag har varit på banken idag och jag hoppas de åker iväg de där pengarna. Och jag hoppas att ni gör något roligt för dem som gläder personalen. Det tror jag de skulle uppskatta. Men jag är övertygad om att ni har bra idéer om hur man kan använda de där pengarna. Så återigen, Marie, tack så hemskt mycket och grattis. Tack så jättemycket. Nu Mats. Mm. Då lämnar jag ordet kort till Mats Wingborg. Ja. Du kan vara kvar. Ja. Man trycker här. Ja, så. Hej, Mats Wingborg heter jag. Jag sitter med i styrelsen för Jämlikhetsfonden och det ska snart bli debatt här och diskussion och bland annat med dig, Marie. Jag ska ta vattnet. Men om man bara lyfter blicken lite grann och funderar på frågan om jämlikhet och demokratiskt inflytande i arbetslivet, så kanske man kan säga att det finns liksom tre olika strategier eller idéer om hur det här ska gå till. Och en idé, och det är ett sånt pris har ju delats ut tidigare, det är genom fackligt arbete. Att de anställda organiserar sig och förhandlar med arbetsgivare och får igenom saker. Och en annan strategi är ju offentlig sektor och att genom politiska val man kan styra och få demokratisk kontroll över delar av arbetslivet. Men det tredje och som är centrum för den här diskussionen, det är ju någon form av liksom mer direkt kontroll och direkt inflytande. Kooperation är en sån sak. Och någonting här som är lite slående i Sverige och jämfört med andra länder, det är ju att vi har en ganska stor konsumentkooperation och en producentkooperation. Men jämfört med många andra länder så har vi ganska lite av personalägda, löntagarägda företag. Och särskilt om man jämför med länder ner i södra Europa. Och där också finns en lång tradition utav den här typen av företag. Jag har precis läst Henrik Berggrens nya bok här om spanska inbördeskriget. Och mitt under brinnande krig på den republikanska sidan så organiserades det mängder med löntagarägda företag. Och då var det faktiskt framförallt anarkisterna som stod för det här. Idag har vi inte så många anarkister i panelen vad jag vet, men vi har andra väldigt duktiga personer och vi har Marie Svensson, Per Sundgren och vi har från tidigare pristagare här Anders Värdefors och vi har Gordon Hahn från kampanjen som organiserar kooperativa företag. Och det är Per som ska leda den här diskussionen sen. Så välkomna upp för det här samtalet. Ett litet ögonblick. Jag har ju totalt missat att ge dig chansen att säga ja. Något. Men nu får du den. Jag tänkte jag tar den. Ja, bra. Du får börja med det. Ja. Jag vill verkligen tacka så jättemycket och hela Tjäders vägna för det här jättefina priset. Du var ju besökt oss som sagt. Alltså det har ju varit, har du hört nu, hur går det? Så vi är jättetacksamma för det här. Tjäders är ett företag som firar 80 år i år. Vi har varit personalägda sedan mitten på 80-talet. Så det här kommer väldigt lägligt till att vi kan tillsammans fira lite extra. Så det kommer verkligen gå till att vi får fira ett gemensamt 80-årsfirande i hela företaget. För vi är utspridda, huvudkontoret är i Malmköping. Och vi finns personal från Lund i söder till Skellefteå i norr. Så det är inte så ofta vi ses. Och vi kan väl säga att det har varit en pandemi emellan också. Så vi har setts en gång på snart 3 år. Så nu ska vi ses tillsammans allihopa igen. Vad är det ni gör i företaget? Ja, vill du veta det? Tjäders, vi tillverkar våra egna produkter. Så råkar ni hamna på ett sjukhus och trycker på den vita dosan med röda knappen. Kallelsesignalsystem heter det. Det tillverkar vi. Och vissa så offentlig upphandling, mycket kommuner och regioner som är våra slutkunder. Man är lite miljöskadad. Så jag har sett i det här huset så sitter det ganska mycket sådana produkter från oss. Man kan stänga en dörr här vid sidan om. En dörrstängningsknapp, den kommer från Tjäders. Går ni på en handikapptoalett så är det inte helt omöjligt att det larmet kommer ifrån Tjäders. Så det är elektronikmontering. Vi har egen mjukvaru- och hårdvaruutveckling. Och producerar liksom allt från formsprutor, plastdetaljerna och sätter texten på locken till att vi monterar i produktion. Så vi är 40 personer totalt och har en omsättning på ungefär 65 miljoner.
Så det är tufft att klara av hela den här resan med egen utveckling och egna produkter i den konkurrensen som finns. Men vi kämpar på. Och det är ju, som jag brukar säga, jag hade besök här senast. Det här ser ni vår nyaste investering. Och då var det ju den senaste anställda, en ung tjej, som började stod i både i den nyaste maskinen. Så det var två av de nyaste investeringarna, både en maskin och en personal. För det är verkligen personalen som är tillgångarna i Tjäders. Så det känns väldigt tacksamt att få ta emot det här priset för deras vägnar allihopa. Tack! Ja, då ber jag Anders och Gordon att komma upp här. Så, Marie, ska jag flytta? Flytta dig ett snäpp till höger här. Ska vi se. Och ni får försöka dela på de där myckarna. Ni är mera, ni är mera jämlånga. Så. Ja, då är tanken att vi ska ha en liten diskussion här där de som verkligen vet vad det handlar om berättar hur det fungerar med personalägda företag. Och jag tänkte börja med att låta er alla svara på den här frågan. Vad är det för några fördelar med personalägt? Ja, ska du börja, Anders? Försöka. Nej, men jag tycker att en stor fördel är att man jobbar för sig själv. Att man jobbar, man kan, det vi gör kan vara långsiktigt och man på något sätt så det går inte, det man strävar för går inte iväg någon annanstans utan det stannar i företaget. Sen i motiveringen tyckte jag där att det skapar engagemang och ja, att man laganda tycker jag. Engagemang och motivation. Mm. Gordon, har ni? Ja, för att inte falla i den där fällan som Göran pratar om så ska jag väl inte börja med att säga vad är det för nackdelar? För det finns egentligen inga nackdelar med personalägt. Jag vet inte vart jag ska börja. Det här är ju det vi brinner för inom kompanien. Vi jobbar med kooperativ utveckling. Men om man säger så här, alltså, vi har två typer av associationer inom näringslivet, entreprenörskapet. Det är kapitalassociation och personassociation. Och kapitalassociationen då är det kapitalet som går in och äger produktionen och så hyr man in anställda. Och i personassociationer så är det ju de anställda som utgör och så hyr man in kapitalet. Och i en värld är klart att när vi byggde upp industrin på 30, 40, 50-talet då var det ju logiskt. Men att vi inte har fått den här omvändningen nu när kapital sitter i kompetens och kunskap. Det är ju det vi är ute efter. Så är det ju jättemärkt att man inte jobbar mer med det och precis som du säger så visar ju all internationell forskning som vi hörde här innan också på att företag som ägs av personalen har mer motiverade anställda, de har en högre innovationskraft än andra företag, de har en behörighet till det lokala samhället så man jobbar också solidariskt i sitt lokala samhälle. Så att egentligen så ser jag bara fördelar med att personalen kommer in och får ett ägande i verksamheten. Marie, har du något att tillägga? Ja, för att skapa det här engagemanget och det tror jag egentligen oavsett ägarform. Jag tror att i den här ägarformen så blir det mer naturligt. Och det handlar om att sprida, ha en god kommunikation, en information vad som händer och sker. Varför gör vi de här besluten? Varför går vi den här vägen? Om man har den förmedlingen till sin personal så är det lättare att få med alla på tåget. Och det är viktigt oavsett vilken typ av ägarlett företag det är. Då. Men jag tror att det är en väldigt nyckel i det hela. Att man har en god dialog, att man får vara med. Det skapar engagemang. Mm. Jo, jag pratade med Hans Svensson som är vd för Juders nickelsilverfabrik och jobbade där i 40 år. Han började ju som vanlig anställd efter fullgången grundskola. Och det visade sig sen att han kunde mycket väl avancera till vd för det här företaget. Så att det är ju inte alltid det behövs en hög universitetsutbildning utan det finns ju en läroprocess i alla företag. Och i hans fall så räckte grundskolan mycket väl och företaget drevs framgångsrikt av honom. Och han betonade det här att alla har intresse och då ökar informationsutbytet alltså så att det där med att informera uppifrån och tvinga på, nu ska de lära sig det där. Det är en helt annan situation där personalen själva är med äger. Utan så fort det finns nya idéer så sprids informationen. Och innan de kommer upp i styrelsen så har man redan diskuterat det kanske ofta bland personalen. Och är förberedda på beslut som ska komma. Så ja, det låter ju bra. Men det här med
i alla fall kompetens. Det har ju forskningen sagt att personalen har ju inte den där ekonomiska kompetensen. Finns det någon som har... Vad säger ni? Saknas det kompetens bland personalen? Menar du kompetens att leda företag? Är det så? Överhuvudtaget att vara någon del i att driva företaget. Det är ju brett så att säga. Jag tror att som i vårt företag där vi är teknikkonsulter inom bygg och infrastruktur. Då är man ju intresserad av det man gör på dagarna. Det är ju det som är drivkraften där. Sen ekonomin. Det är ju inte så svårt egentligen. Det är plus och minus kommer man långt med. Men det kanske jag också säger bara för att jag är som han berättar. Jag är, nästa år har jag varit 40 år på Bjerking och jag började där direkt efter skolan. Och jag har noll högskolepoäng också. Så att det... Fantastiskt ändå att det visar sig att vi alla har ju en kompetens. Va? Och vi måste bort från det där tänkandet som bygger på att vi alla lever i någon hierarki och kompetensen finns där uppe och sen minskar den neråt. Det är ju totalt fel. Gordon. Jag flyger lite högre, men jag tycker det är jättespännande för förr så satt ju kapitalet på kompetensen. Henry Ford hade ju kompetens att bygga bilar och han satt på kapitalet och det var ju så det var. Idag sitter ju liksom kapitalet, det är ju stora institutioner som inte har någon kompetens eller kunskap. Och i de här fallen då binder vi ju den kompetensen och kunskapen som finns i personalen, den binder vi ju fast vid inflytande och förvaltning. Och skapa den här dynamiken som fanns redan på 30-40-talet även inom kapitalassociationerna som är borta idag. Så det finns också bara fördelar med just ledning och styrning och kopplade till företagets kompetens och kunskap. Ja, jag skulle vilja dra lite grann om hur vi har det på Tjäders faktiskt. Vi har inte, så fort du blir anställd på Tjäders så har du en medbestämmande rätt med automatik. Vi är ju personalägda därför att Lars Axel och Lena Tjäder som grundade företaget, de hade inga gemensamma barn. Så Lars Axel gick bort först, han hade barn. Lena blev kvar och det kanske var tur, det vet inte jag. Men hon testamenterade företaget till personalen. Och då bildades en stiftelse. Det här tyckte inte Lars Axels barn var helt självklart. Men personalen hade juridiska processer där så att de segrade, men det tog ett år innan det blev så. Men då bildades en stiftelse, Lars Axel och Lena Tjäders stiftelse. Och de ska enligt då testamentet och de stadgar som finns ha majoriteten av aktierna. Sen de övriga aktierna har man utifrån sin möjlighet i företaget möjlighet att köpa som individ. Men det är ingen som inte är anställd på Tjäders eller har ett externt styrelseledamotsuppdrag. Vi har en extern styrelseordförande då. Som kan äga aktier. Så jag tror att där är, för det ska man också ha respekt för, att alla kanske inte har möjligheter att ha ett ägarskap. Men man vill ändå jobba på det företaget. Då har man i alla fall möjlighet att en gång om året rösta på dem som man tycker ska sitta i bolagets styrelse. Eller primärt i stiftelsens styrelse som är majoritetsägarna. Sen har den här stiftelsen två representanter även i bolagets styrelse. Så det är lite annorlunda. För jag tycker man ska ha respekt för det, att alla kanske inte har möjlighet eller klarar av. Man är inte intresserad av själva de frågorna som du ställer frågor med kompetensen. Men man har möjlighet att rösta på den man tror kan göra det bäst. Så det är också en annan vinkel på ägarskapet. Ja, det finns ju olika sätt att driva såna här företag. Absolut, det finns inte bara ett sätt. Fördelar har vi pratat om. Finns det några nackdelar? Något som brukar nämnas är ju att det här med... Demokrati är ju så krångligt, det blir ju inget effektivt och snabbt beslutsfattande utan man tappar ju tempo med demokrati. Är det någonting som ni har synpunkter på? Det var väl där Putin sa nu för så länge sedan, tänker jag. Demokrati är svårt och det märker vi ju i stater och så vidare. Men det är ju inte svårare att driva företag demokratiskt än att driva andra typer av associationsrättsliga, alltså kommuner eller andra vinstmaximerande företag. Det finns inga större svårigheter. Vi kommer väl till vad det finns för utmaningar att vi har så få personaldrivna företag i Sverige. Men just ledning och styrning, det finns jättemånga exempel på hur det snarare är tvärtom. Att personalen har ett ökat förståelse för hur ekonomin fördelas i personaldrivna företag än i andra typer av företag. Jag ska säga emot det lite för att... Jag tycker också som du att det är jättemycket övervägande fördelar. Men det kan finnas, kan jag tycka, lite nackdelar. Om man är
som hos oss, där vi är 400 medarbetare, nästan alla är delägare, så tycker man ibland att man har lite veto, personligt veto. Hur ska min arbetsplats se ut och lite sånt där, som blir att det blir lite mer långbänk ibland. Men det brukar gå att lösa. Sen kan jag tänka mig att om man behöver göra någon större investering så har man inget, då har man banken att gå till. Man har inget annat externt kapital att ta till, möjligen. Men då brukar nog säkert banken ställa upp. Annars så ser jag att det är fördelar. Men Anders, det där är ju en intressant demokratifråga, det här med att man kan känna då som personal att nu är jag med och äger, nu ska jag bestämma. Och då är ju frågan, hur mycket bestämmande rätt har man i relation till alla andra som jobbar i företag? Hur löser ni det där då? Ja, men vi försöker ju ha så mycket delaktighet som det bara går. Sen har ju vi också en, vi har ju chefer också hos oss och ledning, och ibland måste man ju ta beslut. Ja, men ska man flytta kontoret? Ja, hälften vill bo, ha kontoret på söder och hälften på norr. Ja, hur gör man då? Någonstans måste man hitta en medelväg. Så är det ju. Får jag komma med en... Återigen, vi är lite annorlunda då på Tjäders. För det är precis som du säger, det är inte så vanlig form av företagande det här. Så att en del nyanställda som vi har fått, de har trott att de kan komma och säga att nu vill jag flexa, jag vill ha de här arbetstiderna. Och någonstans så måste vi ju driva som ett, liksom, vad är bäst för Tjäders rent krasst? För det är att vi finns kvar och växer, det är bäst för även de anställda. Så då får vi har fått jobba ganska mycket då med att vara tydliga med att det finns vissa former som man måste hantera och följa. Så att rent krasst så har man sin rätt en gång per år att välja de som sitter i styrelsen, så att säga. Och sen har man möjligheter, där stora frågor, då har vi ju extra frågor. Innan vi bytte kontor, då hade vi en extra personalstämma och tog beslut om sådana saker. Men rent krasst så måste vi även fungera som ett företag, så att säga. Vi har en bolagsstyrelse, vi har en ledningsgrupp och så, men involverar personalen och man måste hitta formerna för det. Ja, Gordon. Ja, och det var det ni har sagt också. Det är så jag menar också, att det inte är svårare att driva det demokratiskt. Det innebär ju inte att alla alltid ska ha något att säga till om. För så funkar det ju inte ens i kommuner eller i stater. Liksom. Man väljer ju sin styrelse, man väljer sin vd eller anställer sin vd helt enkelt. Och man får sina uppgifter och man har en styrprocess. Skillnaden är ju att ägarna inte är externa, utan ägarna finns i bolaget. Och det är där du får den här spännande balansen emellan att ägarna faktiskt är anställda. Och ja, vi kommer väl kanske till de frågorna omkring ekonomi och förtjänst och så. En annan fråga som möjligen är ett mått på hur såna här företag, vilket rykte de har på bygden och så vidare, det är ju när man ska rekrytera ny personal. Är det lättare eller svårare för ett personalägt företag att rekrytera nya medarbetare? Känner sig folk osäkra på vad det här är? Vad är era erfarenheter när det gäller rekrytering? Om jag ska börja, det tycker jag nästan är den största fördelen för oss. För att yngre medarbetare nu vill ju gärna ha en meningsfull, alltså uträtta någonting bra. Det märker man ju att den trenden blir tydligare och tydligare. Man vill göra gott i samhället, skapa någonting bra. Och som för oss då, våra största konkurrenter, de är börsnoterade bolag som kanske ägs ifrån Kanada eller någonting sånt där. Och så köper de upp många företag som är i vår storlek eller lite mindre. Och då kanske det företaget som har varit värt 7 gånger vinsten, helt plötsligt när det kommer in i det större företaget blir värt, och de får ju sina multiplar, så blir de värt 15 gånger vinsten. De har inte skapat ett dugg egentligen. Och då blir det oftast att det är ett gäng, några medarbetare som inte vill följa med till det större företaget. Och då är vi som ett medarbetarägt företag ett väldigt attraktivt alternativ. Det har vi märkt och haft väldigt stor glädje av. Jag kan skriva under samma sak, att det väcker intresse. Jag tror att det är inte bara lön, så att säga, som är viktigt. Och jag tror att det kommer bli ännu viktigare i framtiden. De yngre medarbetarna ställer andra krav, det är jag övertygad om. Så jag märker att vi väcker intresse med den här ägarformen och man är mer intressant. Sen är det en utmaning för oss som företag överlag som vi behöver ta vårt ansvar att, apropå rekrytering, ta emot prao och praktikanter och att ha det här medmänskliga tänket att hjälpa till i samhället. Vi kan stå och gnälla på att vi inte får tag på kompetens om vi inte själva har öppnat upp våra företag och visa vad det finns. Om ingen söker utbildningarna, då har vi inte någon kompetent personal i alla fall. Så att det är ett ansvar hos alla företag, oavsett ägarform.
Vill du lägga till något, Gordon? Nej, tar vi för givet att alla vet vad Companion är. Nej, det kanske, vill. Du får chansen nu. Jag får chansen nu eftersom att jag, och det var därför jag tog med den här upp, och det har inte med det här att göra. Jämlikhet, hållbarhet, entreprenörskap och demokrati. Vi är alltså de gamla lokala kooperativa utvecklingscentrarna som fanns i varje land, och vi finns fortfarande kvar fast vi bytte namn till Companion. Så vi har 120 rådgivare som ger avgiftsfri rådgivning för nykooperativ utveckling i Sverige. Och 1500 medlemmar. Öppet fritt medlemskap för de som vill, tror och vill ha ett mer jämlikt samhälle inom och ekonomisk demokrati. Där vi jobbar egentligen med massor omkring. Och det är lite det jag ska säga också, att personalägande är ju unikt i så här stora företag. Men om vi tänker inom barnomsorgen så är det ju ganska vanligt med personalägande eller föräldrarägda förskolor. Och likadant har vi inom energigemenskaper och så vidare. Att man äger sina egna energiresurser och sådana saker som vi jobbar med. Att bygga bo är ju en annan sån sak som där man märker att det är ganska vanligt ändå. Mm. Okej, okay. Då tänkte jag att vi skulle gå över till det här med drivkrafter. Och jag inledde ju lite grann genom att antyda att de här företagen enligt viss ekonomisk expertis är omöjliga då, eftersom det saknas incitament. Den här privata vinsten som man ofta hävdar är den som driver vårt samhälle. Vad är det för några drivkrafter som är viktiga i era företag? Ja, hur kan ni fungera utan den där privata aktieägarvinsten? Vad är drivkraften? Vem vill? Marie? Jag kan börja. För mig personligen så är det en väldig drivkraft att se både företaget och medarbetarna utvecklas. Att vi tar kliv och vi fortsätter att växa fast vi har funnits 80 år på en teknisk marknad och inte är större företag än vad vi är, att vi fortfarande hänger med. Sen är det en utmaning, och det kan man ju säga att när man vet att det finns möjligheter till lite vinstdelning eller aktieutdelning, för vi har både och när det blir positiva resultat, så att många är ju intresserade av att få lite extra i slutet på året. Även när man är personalägd, som aktieägarna. Mm. Jag instämmer med dig, Maria. Jag tror inte att det är någon större drivkraft att man får en propå uppifrån att det ska vara si och så många procent i vinst. Liksom, och sen att det är olika chefer som har olika bonusmodeller. Utan jag tror att det är bättre då att man, alltså, jag tror vi har lika i våra företag, att man har, gör man ett bra resultat så kan man dela vinsten, och vi delar lika oavsett vilken befattning man har. Sen har vi också aktieutdelning, men och så kan vi använda vinsten till annat, som nu till exempel så åker vi på studieresor med tåg till Hamburg, att man gör sådana saker istället, för att som skapar laganda också, så tror jag det är en drivkraft som är väldigt bra. Ja, nej, men vi jobbar ju framförallt med ny kooperation, alltså nystart. Men jag håller med om det här, och särskilt när man tittar ut i övriga världen också, hur det fungerar, så är ju alltså svarta siffror och överskott är ju en drivkraft, ett incitament för alla typer av näringsliv, entreprenörskap och verksamhet. Just det som är spännande med personalägande är ju den här balansen med att ägarna också är anställda, och den här solidariska vinstfördelningen, gratifikation som vi säger inom kooperationen, att en medlem en röst och att vinsten fördelas lika efter insats, så funkar inom konsument- och producentkooperationen också, och det är samma sak inom arbetskooperationen. Ja, för att det är klart att det här med vinst, det behöver ju förtydligas ibland att det handlar om olika saker. Det är skillnad på det som är aktieägarvinst, personer som överhuvudtaget inte jobbar i företaget, kanske inte ens finns i samma land, och det som är medarbetarnas möjlighet att få lite extra om företaget går bra. Och helt enkelt att det är medarbetarna som bestämmer vad man använder ett överskott till. Är det så då, och det har väl också framförts, att man kan ju tänka sig att om de anställda äger så blir de så intresserade att ta ut mycket vinst att de inte tänker på företagets fortlevnad, att de inte tar ansvar. Finns det någon sån farhåga? Det är ju individer vi pratar om, så det är klart att det har hänt att man har fått sådana kommentarer. Men om... Återigen, vi behöver ju agera som ett solitt företag, satsa på utveckling och sådana saker. Och där kommer man tillbaka till att man kanske behöver kommunicera lite mer. Varför vi måste investera så här mycket i en utveckling för att hänga kvar på marknaden och finnas kvar. Och då blir det inte så mycket utdelning det här året. Så det händer att de frågorna kan komma, ja.
Jag tycker inte att jag har upplevt att det är så. Snarare att vi kan vara mer långsiktiga än om man drivs av kvartalsekonomin. Man måste prestera varje kvartal på börsen. Det är mycket mer kortsiktigt. Så tänker jag i alla fall. Och även spekulationer försvåras ju i sådana här typer av företag. Och det är ofta spekulationer som också dödar företagen till slut. Ja, och framförallt är det väl också så att personalen har ju intresse av att tänka mycket mer långsiktigt än de som är privata aktieägare som kan sälja av och lämna. Medan för den personal som äger så handlar det ju om att ha inkomster. Det handlar om att garantera det egna livet, den egna vardagen, möjligheten att bo kvar på samma ställe och så vidare. Så att det är ju självklart att personalägt på det sättet står för mycket större stabilitet och trygghet än det som ägs av andra än de som jobbar i företaget. Så att det här med drivkrafterna, det såg ni inte som några problem utan tvärtom som stora fördelar då. Men det finns ju väldigt många undersökningar kring det här med hur människor upplever jobb. Nu vet jag inte om ni har gjort några undersökningar på era företag, men det här med om man upplever meningsfullhet i arbetet, det är ju någonting som brukar använda, ett begrepp som kommer upp ofta. Har ni några egna undersökningar där ni har kollat med er personal hur de upplever sitt arbete? Det gör vi löpande. Mm. Vi är ju utspridda så att vi har inte bara en enkät en eller två gånger om året, utan vi försöker följa det här hela tiden. Särskilt när man är i en förändringsfas, digitalisering och så. Det gäller att hålla koll på hur folk mår ute i landet som man kanske inte ser varje dag heller. Men det tror jag är viktigt vad man står för. Vad har man för värdegrund? Det är viktigt att ta det även när man anställer personal. Ställer upp på det här som vi står för. Passar vi? För att det är ju verkligen ett teamwork som man jobbar med hela tiden. Ja, jag kan ju också ta internationella. Alltså det är ju återigen forskningen som visar på det här. Men som ett exempel så var det konsumentkooperationen i Spanien, Roski. När de inte klarade av det, då bjöd man in de anställda till 50%. Och just den motivationen där skapade och den drivkraften som skapades i den här Roski. Som då blev hälften konsumentägt och hälften personalägt. Gjorde att man vände skutan och idag är ett av de stora kooperativen genom handel just nu i Spanien. Bara för att visa på ett exempel hur man motiverar människor genom inflytande och ägande. Ja, vi gör också medarbetarundersökningar. Såna här pulsmätningar kallar vi för att göra det lite oftare. Och vi har också väldigt bra genomgående. Bättre än snitt brukar vi ha. Eller har vi, tror jag, alltid haft. Sen är det väl hos oss som hos alla andra företag att det är människor. Och ibland så blir det lite konflikter och lite jobbigt. Och då kanske någon grupp mår lite sämre än det får man försöka ta tag i så fort det går. Men överlag väldigt nöjda medarbetare. Ja, och det här intygas ju också mer och mer utav den forskning som nu är lite modernare och nyare och som följer den här typen av personalägda företag. Utan alla siffror visar ju att de anställda upplever en större meningsfullhet, är mer motiverade, är mindre sjuka och även andra fördelar då. Men då tänkte jag att vi skulle gå över till det som ändå är det riktigt stora problemet som jag ser det. Eftersom vi gillar den här typen av företag som är demokratiskt ägda och styrda. Varför finns det inte fler personalägda företag i Sverige idag? Vad har ni för något svar på den frågan? För att ni borde ju vara ambassadörer. Ja, ni är ju ambassadörer för detta. Men varför är ni inte fler? Det är en bra fråga. Jag tror när det är väldigt mycket generationsväxlingar nu. Det får jag mycket kontakter. För det väcker intresse av företagare som kanske inte riktigt vet om de vill trappa av. Och har kanske inte barn som vill ta över företaget. Men vill ändå att sitt livsverk ska leva vidare. Och även måna om personalen. Så det är många som är intresserade. Så jag hoppas att vi kan sprida budskapet att det absolut är en möjlighet. För jag tror att Tjäders hade inte funnits kvar. Jag är övertygad om inte vi hade haft den här ägarformen. Då hade vi varit uppköpta av ett företag som ville komma in på våran unika marknad. Då hade vi inte varit 40 anställda inom Tjäders. Kanske någon annanstans. Men Malmköping hade inte haft en av sina större arbetsgivare på plats. Det är jag övertygad om. Så att, sen är det väl en... Man ska vara realist att... Personalägt, det är ju ganska mycket ansvar. Det kanske är lite rädsla för att driva företag och axla den manteln. Och det, återigen, det gäller ju att
göra det så lätt som möjligt för företag att driva företag. Det är ganska mycket krångliga regler att följa där ute. Så det lilla företaget har samma krav på sig med alla dessa EU-direktiv och andra lagar och skatter vi ska följa som de stora koncernerna, och har inte riktigt samma administration att hantera, men vi måste ändå följa samma lagar. Så när jag träffar politiker så är det ofta som jag gör det så lätt som möjligt för oss att göra rätt. Det kan nog vara ett litet hinder att man inte törs ta klivet. Anders? Ja, vi fick ju de här frågorna i förväg, så jag också funderar lite grann på de här. Det här tycker jag var svåraste frågan faktiskt. Jag undrar varför det inte finns flera. Det kanske är tradition mycket. Sen tänker jag nog att i vår bransch i alla fall så är det ganska många partnerföretag. Att man kanske jobbar några år, man drar på sig lite eller skaffar sig lite erfarenhet. Och sen är man några stycken som startar ett företag. Och då satsar man mycket liksom, och så vill man på något sätt hålla fast det här. Att ja, men det var ju vi som startade. Så att, ja, jag har inget bra svar. Jag tror att det är väldigt få som är så framsynta och modiga som Sven-Erik Bjerking som startar Bjerking och Lars Axel och Lena Tjäder. Tjäder som liksom lämnar över företaget till de anställda fast man har egna barn som kanske vill. För så var det ju i vårt fall också. Så att det är nog, ja du kanske har bättre svar som jobbar med det. Ja. Nu men något förlösande här nu? Nej, ja, det vet jag inte om det. Men det är ju få personalägda företag i Sverige av rang och vikt. Alltså, ni är ju undantag som bekräftar regeln någonstans och några till finns det. Men i omvärlden är det ju inte så. Och det är ju där vi måste titta på, varför är det så få i Sverige? Och precis som sades innan här, vi har en stark konsumentkooperation, vi har en stark producentkooperation, men vi saknar arbetskooperation eller personalägande. Det behöver nödvändigtvis inte vara i kooperativ form. Och då är det klart att tittar man i omvärlden så finns det ju saker de har gjort som vi inte har gjort. Och det finns saker de gör som vi inte kan göra. Just nu håller Companion på just med ägarskiftet. Vi står, det är 65 000 företagare eller företagsägare som står i beråd att gå i pension. Och det är livskraftiga företag. Det är inte företag som står på randen. Men de befinner sig utanför tullarna helt enkelt. De är på glesbygd. Och där gör vi nu en stor satsning just för att växla företaget till anställda. Och det är mängder av regler och bråkigheter runt omkring det där. Och framförallt så kanske jag svär i kyrka nu, men framförallt så har vi byggt upp en övertro på att det måste finnas en konflikt mellan ägande och arbete, en konflikt mellan kapital och lön. Och det är den här konflikten som inte existerar i de här typen av företag. Så när vi ska starta nytt, då kommer det vissa personer från ena sidan och från andra sidan och säger så här måste ni göra. Och så finns man där i mitten och säger nej, men så här skulle man kunna göra. I Frankrike har man startat 20 000 företag. Personalägande genom en lagstiftning som gjorde att man inte fick lägga ner eller flytta ut företagen under förra krisen. Och det är den vi har tagit i Sverige och försöker göra någonting med. Så absolut så finns det hinder och tradition och en okunskap framförallt omkring de här typen av hur ska man driva det. Vi ska ju också veta att Sverige är ett utav, med några få undantag, men de är små, ett utav få länder i västvärlden som saknar en kooperativ eller nätverksbank av rang. Vi har Jakobank och Ekobank och en del hypoteksbanker för jordbruk och så vidare. Men av de stora så gick ju Sparbanken och Föreningsbanken som var våra kooperativa nätverksbanker. Har ju också blivit kommersiella banker som också försvårar. Nu vet jag att ni är ju så pass stora så ni har nog inga problem att få lån i alla fall. Men i nystartande eller när man ska ta över ett företag som personalägare, då är det omöjligt. Så kunskap och kapital, det är där jag landar i. Vi kommer inte åt det kapitalet som behövs för att göra de här skifterna som behövs. Och så tradition alltså, att det inte finns en konflikt, att det faktiskt går att bygga företag på det här sättet. Jag skulle säga att det är de tre stora viktiga delarna. Och vi börjar få med oss facken nu i det här. Nu är vi lite inne på nästa fråga som är helt enkelt vilka förändringar vi skulle vilja se. Men jag tänkte ändå att vi ska stanna lite ytterligare vid den här frågan om varför det ser ut som det gör. Och jag har ju själv forskat lite i arbetarrörelsens historia, speciellt om dess kultur. Men jag ser det som uppenbart att traditionen har spelat en roll i Sverige. I Sverige blev det tidigt så att
att de stora fackliga organisationerna växte fram i de stora industriföretagen och det blev lite normen så att säga. Och där var den självklara motståndaren som man förhandlade med och kämpade mot, det var ju kapitalet som fanns på andra sidan. Och då strider ju den här driftformen, ägarformen emot den konflikt som var grundläggande för uppbyggnaden av arbetarrörelsen. Vad är det här för något konstigt? Vad har vi arbetarna då om de äger själva? Vem fan kämpar de mot då? Ja, det strider ju emot det här och det gör ju att de kooperativ som fanns en gång i världen faktiskt runt sekelskiftet tidigare, de utvecklades inte och det fanns inte något egentligt stöd, inte heller bland de politiska partierna inom arbetarrörelsen hade man något större intresse av att stödja den här ägarformen. Och så har det varit långt fram i modern tid att det varit väldigt dåligt politiskt intresse även på vänstersidan för att driva den här typen av frågor. Istället så landade väl delar av vänstern i alla fall när den offentliga sektorn byggdes ut, såg man det är det här som är lösningen, att vi äger offentligt så att säga. Vi behöver inte ha den här typen av företag, utan de blev en avvikelse. Och det har ju gällt också när vi diskuterar som här vinster i välfärden, att de här företagen som drivs kooperativt, ideellt och som inte är vinstdrivande, de har liksom försvunnit i den här debatten, vilket jag tycker är lite tråkigt faktiskt. Men jag tror traditioner spelar en ganska stor roll. Och mentalitet, precis som jag berättade på Juders nickelsilverfabrik. När de anställda får den här möjligheten då, när ett familjeföretag inte har någon självklar arvtagare eller som vill driva det vidare, då läggs de ofta ner helt i onödan de här företagen. Och de anställda tycker inte heller det är självklart att de ska ta över. Den mentaliteten, det tänkesättet finns inte. Och det måste vi arbeta på att förändra förstås. Och då kan vi väl fortsätta med det här som egentligen är den stora frågan. Vilka förändringar behövs då? Vi har varit inne på det lite grann här, Gordon. Du var inne på det, men jag tycker att vi ska försöka göra det tydligt då. Vilka förändringar vore viktigast om vi nu vill ha fler såna här företag i Sverige? Vem vill börja? Marie, vill du börja? Ja, Gordon var väl inne på det. Ja, kunskap och handledning om man ska göra en sån skifte tror jag är avgörande för att man ska torda ta steget. Sen är det ju alltid lättare att ta över ett företag som, om det går bra, som har gått med vinst många år, då är det inte lika stor risk. Har det varit tuffa år, då är det nog svårare för någon att vilja ta över. För då kanske det kostar pengar. Och då är det där med bankerna. Var får du tag på kapitalet i så fall? Om du har tuffa år framför dig. Så kompetens och information och tillgång till kapital är nog ganska väsentlig. Om man arbetar på ett företag, så vad kostar det för mig? Vad behöver jag gå in med om det skulle vara så att det behövs tillsättas kapital? Om vi tar det här med bankerna nu då, kapitalet som är avgörande. Kan man göra något på det området? Om vi försöker förtydliga oss lite, bli lite mer konkreta. För att det här är ju en grundfråga. Finns det inte möjlighet att låna, så står man sig kort så att säga. Ett företag i uppbyggnadsskede behöver ju resurser. Vad kan vi kräva på den punkten för att göra det lättare för den här typen av företag? Ja, det finns, som jag sa, det finns regioner där personalägande är norm. Emilia-Romagna bland annat, kooperativa nästet i Italien, Trento-regionen. Vi har stora delar av Kanada, stora delar av Spanien växer det jättesnabbt fram nu. Där man har, alltså kapitalet finns, det är inte det som är utmaningen. När vi har faktiskt provat att göra några ägarskiften till personal och det har oftast fallit på kapitalförsörjning från banker och i och med att man då ser det som en risk. Vi jobbar ju mycket med associationsformen ekonomisk förening. Och bara där blir en risk för banken av någon anledning. Och sen att man är fler ägare blir en risk. Och att det är kvinnor i ägarstrukturerna, lika många som män, blir en risk. Så det är mycket risker när vi pratar med banker. Och ofta så säger man att är ni en ekonomisk förening så kan ni vända er någon annanstans.
Det man har gjort i de här länderna, som dels har ju de då kooperativa banker som förstår det här och vet hur man då kan skapa de här olika, det är riskkapital och det är investeringskapital och det är förändringskapital och det är såddkapital, det är massor av olika saker vi inte har tillgång till. Sen har vi ju mikrofonden och mikrokapital i Sverige, men det är väl den. Men det man har gjort också är ju en statlig garantifond, så det är ju ingen investeringsfond vi behöver. Och det här har jag pratat om i 10 år. En garantifond där staten går in och borgar, garanterar helt enkelt det andra kapitalet. Det är vad som räcker. Då skulle bankerna våga låna ut till de här stora samhällsförändrande insatserna som är nödvändiga idag för att det läggs ner företag som personal skulle kunna ta över. Men det låter ju enkelt, Gordon, och du har ju framfört de här idéerna, antar jag, till politiker och statliga myndigheter. Varför är det inte genomfört? Ja, det får du fråga dem om. Jag har fört fram det många gånger. Vi hade, sist jag stod här med dig så hade vi faktiskt den här i salen som drev på den, som skrev en motion just om den skrivningen. Nu kommer jag inte ihåg, nu tappar jag namn. Han var miljöpartist då, men han blev något annat sen. Vad hette han? Walter Mutt? Nej. Ja, nej, inte Walter Mutt, den andra. Han som var i Bryssel. Carl Schlüter. Ja. Skrev faktiskt en motion om det här under sin tid. Men vi har alltså inte tagit de där besluten, så det är brist på politiska beslut som det handlar om i hög grad då, för att det här regelverket det gäller ju vårt banksystem i stort och då krävs det väl politiska beslut, eller? Om staten ska garantera så krävs det ju politiska beslut. Ja. Om de ska gå in som garanter. Annars är det ju banken. Det är ju tuffa krav. Så är det. Det märker jag också. Men samtidigt tycker man att vi som är vanliga medborgare i det här landet. Vi har ju enorma tillgångar i alla de här pensionsfonderna. Borde inte de kunna användas då för vårt gemensamma bästa? Istället för att de bara ska spela på börsen. Vilket de gör på ett sätt som ibland inte verkar vara särskilt ansvarsfullt. Vi borde inte kunna ställa krav att en del av de här pensionspengarna faktiskt används till att uppmuntra ett företagande som har visat sig framgångsrikt. Ja, ni nickar bifall här. Jag får inga mothugg. Men återigen, kapitalet, tillgången, att kunna ta lån på förmånliga villkor, det är helt grundläggande. Finns det några andra frågor som också är viktiga och som är ett hinder idag som vi skulle kunna ändra på? Det är väl handledning då och få stöttning och hjälp i den att lägga om till den här formen. Mm. För det är inte helt enkelt om man inte är insatt i det. Att stötta någonstans där man kan få hjälp om man vill göra ett generationsskift och gå över till personalägt. Mm. Vad finns det för råd att få? Hur kan man agera? Mm. Hur är det idag då? Saknas det sån här handledning? Finns det inga? Vi har ju så många statliga myndigheter och så många hubbar och kubbar eller vad det heter. Finns det ingen som jobbar med sånt här? Companion gör ju det, delvis. Vi finns ju lite överallt. Men sen jobbar vi väldigt, väldigt brett, som jag sa tidigare. Vi jobbar med energigemenskaper och bygga bogemenskaper och föräldrakooperativ i förskola och överallt. Men vi har en handbok för ägarskifte i den delen. Men jag, som jag säger, jag tror alltså förutsättningarna är tuffa. Vi har varit vid nedläggningar också. Jag ska inte nämna för mycket om det, men industrinedläggningar där vi har jobbat med fackföreningarna lokalt för att skapa incitament att ta över industrierna som läggs ner. Och det är tufft för omskolning och andra yrken och kommuner som tänker helt annorlunda om inkubatorer och hallar och så är att bli entreprenör och företagare. Det kräver också att man lägger den energin som behövs, och det är ju inte säkert att det kommer gå bra. Så det finns en osäkerhet i det, och vi har inte riktigt de incitamenten som gör att det blir, jag säger inte särskilda utan jämlika förutsättningar att driva företag personalägt som på annat sätt. Liksom. Det är där vi är ute efter. Och behövs det något särskilt? Anders, vill du lägga till någon? Nej, jag har ju inte kämpat med de här frågorna eftersom jag alltid har jobbat i ett medarbetarägt företag som var det när jag började med. Jag lär mig ju nu idag här genom att, när du berättar hur det fungerar i Spanien och så vidare. Så jag tror det är mycket om en kunskap och goda exempel.
Och sen tänker jag också när jag står här nu, det är väldigt mycket inkubatorer och startup och draknästen och grejer, men det bygger hela tiden på att det är någon som ska skjuta in lite pengar och få något mer för det. Så att det, jag har inte hört talas om något som motsvarande för medarbetarägda företag. Nej, men det är väl det. Jag tycker då att samtidigt som man borde se till att det finns möjlighet för sådana här företag att få förmånliga lån. Och det borde ju rimma med det som är grundläggande värden i vårt samhälle. Vi säger att vi är för demokrati alla, vi vill utvidga demokrati. Men om man pratar om demokrati på det här planet så verkar det som vissa blir lite osäkra och inte vill ha mer demokrati. Men om vi verkligen menar allvar så är det väl ganska rimligt att den här typen av företag har förmåner. Och de har ju också visat att när de väl får verka så ger det tillbaka till samhället. Så att de här lånen då som vi pratar om, det här kapitalet som behövs, det borde väl kunna kopplas till att man samtidigt har just den här kunskapsförmedlingen, alltså expertis som också ger den här handledningen. Och jag tycker det är självklart att staten ska bidra med den typen av kunskaper. Sen finns det ju ytterligare, ja, det är inget annat ni skulle kunna tänka er som skulle kunna förändras och underlätta för att få fler såna här personalägda företag? Jag tror synen på företagande överhuvudtaget. Att man ska verkligen vilja och se vad det ger. Vi pratar värderingar och vad det är. Som Tjäders, vi istället för att prata siffror så står vi för 362 förlossningar förra året med de skatter och som företaget och personalens skatter betalar. Att man kanske pratar om företagande på ett annat sätt, att det är, liksom, det är det som skapar ändå mycket av välfärden. Om man har ett jobb på orten, man kan bo kvar på ha sitt boende och få bo kvar och man har sin försörjning. Att företagen är väldigt viktiga för det. Så jag tror att även attityden till företagande, att den kanske behöver förändras. Det är inte bara vinster i välfärden, utan företagen står för någonting gott. Vi bidrar liksom till. Och att mycket. Vi som finns här tillsammans kan göra det där. Vi behöver inte vänta på att någon annan kommer och liksom talar om för oss att nu kan ni jobba här hos mig, utan att vi tror på oss själva, vår förmåga. Men det som har föreslagits också i de här sammanhangen, det är ju till exempel att företag som är personalägda, de skulle ha förköpsrätt vid arvsskiften. Och det finns ju den möjligheten i vissa länder, alltså att när familjeföretag eller andra företag går i putten, jag tror det är Frankrike, så har de anställda förköpsrätt, så att säga. Det vore väl fullt möjligt att genomföra i Sverige också, kan jag tänka mig. Just den är ju lite känslig gentemot fackföreningsrörelsen, för då har ju företaget redan gått dåligt. Ja, men inte nödvändigtvis. Det kan ju vara som i några av de fall vi diskuterar här, att det är familjeföretag som inte har naturliga arvtagare som vill driva företaget vidare. Och så är det ju i en hel del fall faktiskt. Så att möjligheten till förköp vore väl ändå bra, även om samtidigt så måste man göra en värdering om det här är ett företag som är livskraftigt eller inte. Självklart är det så att ett företag, man ser att det rutschar utåt och är totalt olönsamt och omöjligt, så är det klart att samhället ska inte gå in och stödja det. Men för jag tror det där är en sån jätteviktig sak. Vi var ju som sagt i Frankrike och tog hem den här. Vi har en handbok nu för ägarskifte i Sverige också, som vi försöker implementera. Och just det här att lära av andra hur man har gjort, jag tror det är en jättestor förutsättning. Och där är det ju, du fick inte flytta ut företaget och du fick inte lägga ner företaget utan att de anställda fick möjlighet att köpa ut företaget. Och den lagstiftningen, och då gav man ju också den utbildningen till jurister och advokater som jobbar med de här företagsöverflyttningarna, liksom, att det var ett av instrumenten som man var tvungen. Så hela den där delen är också viktig, men sen är det väldigt mycket hur vi ser på entreprenörskap och företagande i Sverige. När vi är ute och pratar på landsbygden så tror ju kommunerna att det ska komma någon från Stockholm eller Indien eller någon annanstans ifrån ut till den där landsbygden och ta över företaget. Och är man i Mondragon, som är Europas största kooperativ, där 75 000 ägare och anställda i det här företaget, de säger det att det är helt galet. De förstår ju inte hur vi tänker när det kommer till att driva och vara entreprenör och de frågorna vi ställer. Alla är entreprenörer, alla är företagare.
företagare. Det är klart att om du jobbar så är det klart att du vill skörda den frukten som du sår. Och du vill kunna vara aktiv och ha inflytande över din arbetsplats där du lever egentligen mestadels av din tid. Och jag tror att de här inspirationerna från omvärlden och se att det här funkar hur bra som helst i övriga Europa, framförallt södra Europa och Storbritannien. Det tror jag är en viktig del för oss att få med oss till Sverige. Att förstå att vi tänker nog ganska galet när det kommer till företagande och entreprenörskap i Sverige. Det låter ju fantastiskt tycker jag, med ett entreprenörskap som inte handlar om att man ska göra vinst för egen del, utan ett entreprenörskap som handlar om att vara bra för bygden, samhället, för många arbetande människor. Det är väl så vi borde se på det produktiva, positiva entreprenörskapet. Men det här ordet har ju missförståtts totalt och uppfattats som att det handlar om bara att göra egen privat vinst. Men sen finns ytterligare ett förslag som jag har sett, och det är ju att om ett sånt här familjeföretag eller annat företag är på väg att lägga ner eller inte leva vidare, så skulle den ägaren som då eventuellt vill sälja företaget, han skulle kunna få en skattelättnad om man sålde till den egna personalen. Det skulle ge honom en viss förmån helt enkelt. Hur ser ni på den möjligheten? Är det tänkbart eller är det dödfött? Det tror jag skulle vara väldigt bra. I vår bransch, i byggsvängen om man säger så är det väldigt mycket mindre konstruktionsföretag, arkitektföretag och så som är partnerägda. Och de har ju jättestora problem när de ska göra ägarskiften. Mm. Det kanske är en på fem eller en på tio som är delägare. Och så ska man få någon form av rättvis... det blir lätt att man säljer det företaget till ett större företag då, för att man tänker liksom, det är min pensionsförsäkring, jag har jobbat hårt hela mitt liv. Skulle man kunna sälja det lite billigare och få skattelättnader istället? Det tror jag skulle vara fördel. Jag har inte hört om det förslaget förr, men det skulle nog kunna vara väldigt bra. Jag tror det finns i vissa länder där man har det här reglerat så att säga i lagstiftningen. Och det är väl lite det här som jag tycker är så uppenbart. Jag tycker vi närmar oss en liten avrundning här, att vi har ett regelverk i själva verket som gäller banker, som gäller överhuvudtaget företagsamheten, som uppenbarligen inte gynnar den här typen av företag, utan som tvärtom fungerar som en broms och en svårighet i företagsamheten. Det borde gå att göra det lättare att driva och starta företag. Det tycker jag är en av huvudpoängerna här, att vi faktiskt skulle kunna komma vidare om vi tog en rad beslut då som gynnade den här typen av företagsamhet. Så finns det något att tillägga egentligen? Är det någon som har en fråga som inte har ställts? Två frågor, inga fler. Men då första frågan, ska vi se om vi klarar av det här. Egentligen var ju här helt spontant nu, va? Det var inte planerat, och egentligen borde jag ha förberett de som sköter tekniken här på att jag skulle kasta ut en fråga. Nu ska vi se om det funkar. För att sen är det dags för att runda av. Men vi tar de båda frågorna efter varandra, och sen får panelen svara, föreslår jag, och så rundar vi om. Hej, hej. Jag håller den nära. Ja. Tack så jättemycket. Väldigt intressant att höra. Och man blir ju väldigt engagerad. Jag blir väldigt engagerad. Jag är kommunikatör, och jag kan inte, du hänvisade till kommunikation väldigt ofta när det gäller den interna kommunikationen och återkopplingen till de anställda och sådär. Och då tänker jag också, är det inte också en stor konkurrensfördel att vara ägd av de anställda? Jag tänker en konkurrensstyrka. Mm. Använder ni det i kommunikation externt? Ja. Mm, tack. Och så Malin Furustam, långt där nere. Ja, tack så mycket. Jag är väldigt intresserad av att starta personalägt själv, så det här var jättekul att höra om. Jag har många frågor, men jag ska välja en. Och jag undrar lite om fackens roll i den här vägen till mer personalägt. Per, du nämnde ju det här med fackens roll traditionellt, att vi har ju väldigt starkt fack, och det har varit en väldigt stor konflikt mellan kapital och arbetare. Mm. För de har varit separata. Men hur har facket varit i den här
diskussionen eller vägen framåt. Har de, hur ser de på det här och hur skulle deras roll vara i en framtid om vi av majoriteten av alla företag skulle vara personalägda? Vad är deras roll då helt plötsligt? Ja, tack Malin, det är väl en bra fråga som vi kan låta panelen få avsluta med här. Hur, vad är era erfarenheter? För att i de här företagen som ni representerar finns ju fack. Annars skulle ni inte få priset, kan jag säga. Okej, okay, Anders, ska du börja? Jag börjar med kommunikationen. Så för oss så är kommunikationen, att vi är medarbetarägda, är jättebra när vi rekryterar. Att få jobb för, i vår bransch, ja, vissa kanske det är en fördel. Men om det är offentlig upphandling som hälften av våra jobb, då, är det, då har vi inget extra på det. Liksom. Så att det ska rent krasst. När det gäller facken hos oss så har vi har Sveriges Ingenjörer, Sveriges Arkitekter, Unionen. Och det är inte motstånd utan det är att vi samarbetar med dem. Och det är bra att det finns fackföreningar för vi ska ändå genomföra en lönerörelse. Det kan uppstå någon sjukdomsfall eller någonting som behöver hanteras. Så att det är absolut inte motstånd utan jag tycker att det är en bra samarbetspart. Marie, ska du... Om vi börjar med kommunikationen om att vi är personalägda så håller jag med att i en upphandling, det är ju inte så att vi får några fler poäng i utvärderingen på det. Däremot så försöker vi i relationsskapandet när vi pratar med både kunder och leverantörer att börja för en långsiktighet, att det inte är ett investmentbolag som köper upp oss och lägger ner oss, utan att vi finns och kan börja för att produkterna och tjänsterna de köper finns kvar länge. Gällande facken så har vi... Då har jag snarare fått kämpa med att vi ska ha kvar fack. För det har inte personalen tyckt var så viktigt. Lite grann föreningslivet överhuvudtaget. Att få folk att ställa upp och ha styrelse och så. Så att vi har både Metall och Unionen. Vi är har ju kollektivavtal. Och har Metall och Unionen med förhandlingsmandat och så. Men de har inga egna styrelser kvar längre lokalt. För de får inte upp folk. Det är en utmaning i mindre företag. De tycker att vi har ju stiftelsen, vi har ju möjligheter ändå, men vi har absolut de fackliga med oss, men inte i sådana stora fackklubbar som det var förr. Ja, vet inte vart jag ska börja. Upphandling tycker jag är spännande att du kom in på den, för i Europa så finns det, framförallt inom välfärdsområdet, så finns det då kriterier, heter det, sociala kriterier i upphandling, där företag som kan visa att de anställda har inflytande, förvaltning och ekonomi får alltså pluspoäng i upphandling. För att man vet att det är en trygghet i företagandet och i genomförandet. Och det är ju någonting vi också skulle kunna ta. Det finns mycket att hämta som ni förstår. Jag har mycket att lära där utifrån. Men som Per sa, just relationen till fackföreningsrörelsen, så är ju Saltsjöbadsavtalet en tydlig bräck i arbetskooperation eller nätverkskooperationens uppbyggnad i Sverige. Fram tills dess så var den väldigt vital och stark från mitten eller slutet 1800-tal och fram till det här avtalet. För det var ju då vi skapade den här. Sen har det väl varit, jag ska inte säga motsom, men det har inte varit något intresse. Vi behöver ju ha intresse från båda hållen. Och det har inte varit varken intresse från Svenskt Näringsliv eller från LO-facken att faktiskt vilja, eller något annat fack heller, att vilja främja det här med arbetskooperation eller personalägande. Men det är en skillnad idag. Och framförallt så är det Unionen som ni nämner båda och IF Metall som engagerar sig väldigt starkt, men även rent på LO-förbundet. Så finns det ett starkt intresse för att faktiskt titta på det här med personalägande och se hur man ska göra. Sen finns det även där exempel i omvärlden där de stora personalägda företagen helt och hållet väljer bort fack och för in något socialt råd för medarbetarna istället direkt in i styrelse eller till ledningen. För man anser att det är mer effektivt. Så det finns absolut en farhåga i att bygga ett normaliserat system omkring personalägande gentemot fackföreningsrörelsens roll. Så det skulle jag nog säga att det skulle kunna bli. För jag själv avsluta med, jag pratade med Juders, Hans Svensson då, som har lett det företaget i många år. Och vi pratade också om det här med facket. Och där hade man kommit fram till, vad jag förstår, att det är alldeles utmärkt att facket finns, för att
så som det har utvecklats under lång tid, vi har ju en lång tradition av fackligt arbete i Sverige, så har ju facket fått alldeles bestämda uppgifter och villkor när det gäller att bevaka de anställdas intressen, miljöfrågor, arbetsfrågor som gäller rader av saker som inte finns reglerat någon annanstans utan just genom den här typen av fackliga avtal. Och det är väldigt viktigt att de synpunkterna inte försvinner, och där menade Hans Svensson på Juders då att det är absolut nödvändigt att ha kvar facket, för att de har en självklar uppgift även i såna här företag. Ja, då är vi nästan, jag vet inte om det finns någon behov av att avrunda, är det någon som känner något behov med en avrundande replik, eller kan vi sluta där? Nej, stort tack för det fina priset. Ja. Tack allihopa för att ni kom och lyssnade. Tack för idag.